Gör ditt val. Välj rätt kanal. Fira nyår med kanal 1. Och träffa kungen med familj helt privat. Vad sa han? Känt folks okända repliker. Nu kan det sägas det som aldrig borde ha sagts i På håret som gick. Se ABBA på turné med alla stora hits. Och vad vore en nyårsafton utan grevinnan och bekäntet? De har ett gemensamt. De är kvinnor. Ser de i Vin, kvinnor och sång. ABBA lovsjunger det nya året. Avsluta nyårsafton med Stephen Kings rysare The Shining. Here's Johnny. 1993 års första dag skrattar vi åt vår kära polis som går på plankan ofrivilligt. Och mera skratt utlovas i skrattspegeln, en kavalkad av roligheter. Povel Rammel, en 70-årig grabb som ser barnsligheter som något livsnödvändigt. Och gillar ni robotar? Titta då på action-thrillern Terminator. Ett gott nytt år önskar Kanal 1. Bengt Ahlbom, legendarisk sportjournalist. Alltid på språng. Nu är han 85 år och fylld av historier. Jag har ju massor med gamla kungen. Han fuskar så mycket. Han fuskar i tennis. Bollar som var så här mycket ut. Så sa han, det var rätt. Och det vill man, han fick hålla på så här. Du kallas för kungamördare. Ja. En kungamördares bekännelser. Kanal 1, måndag. Hos oss, låna hos oss. Låna hos Götabanken, låna hos oss. Låna hos oss, låna hos oss. Låna hos Götabanken, låna hos oss. Nu ska vi se till att det blir lättare. Det var mycket då, 1992. Se A-ekonomis årskrönika den 28 december. Ja, det är imorgon det, men än är det söndag och vi ska nu avsluta kvällen med det första av tre program om jazzkultur i Harlem. Häng nu med på en nostalgitripp bland hjältarna från jazzens guldålder.